här ska vi assessa också. De här feta uggle... wannabe, som man säger så. Men hallå? På något sätt kändes det som att jag skulle bli belönad, för det var verkligen som en liten inficka där i. Ah, okej, okay, nu. Eller? Låter som att det är så här, ett dåligt munspel man spelar liksom. Ja, ah, förlåt, det var en skylt. Skiter i kakaduen och där. Vi har ett bra level, känns det som, överlag här just nu. Va? Oh. Ska fortsätta längs med vägen här. Länge de här hittar egentligen någon som var helt slumpmässig sak i marken här. Jag är ute efter Marcus eller minusmannen stash liksom. Tack Sean, tack. Såg väl så där ut den här matchen också, men vi har inte förlorat ännu, så man får ta med sig det liksom. Sen bara att lottningen inte gick vägen riktigt. Jag hade hellre haft typ mött Brommapojkarna eller något sånt där, men ja, det är inte så mycket att göra åt. Ja, area of interest. Ja, då får vi hoppar väl av och leta lite soptunnor, hade på att säga, med lite kista då. Om jag känner till spelet Stick War. Inte på rak arm, om jag säger så helt ärligt. Det är inte så att det ringer några klockor. Det liksom, det plingelingar ingenting i min liksom kapacitet i huvudet, om jag säger så. Jag såg att det gick fortsatt uppåt, så jag hoppas att det var att nästa kista är här uppe. Yes! Vad gör man i stickor då? Slåss man med en pinne eller? Då var det lilla destination klar. Det är det tornet som är
målet där. Ja, då har vi en chocobostopp också, tror jag. Det enda man kan säga i slutändan faktiskt är att Nyman, han är ju för jävla duktig alltså. Den har vi. Vi har inte tornado där uppe. Okej, då måste vi assessa den. Ska den jävla tornadon. Wow! Kan någon Tifa, kan du hila Cloud eller? Nej, det kan du inte. Jo, det kan du visst. Nu gör vi det. Jaha, kommer vi för långt ifrån? Nej, får du full hälsa nu? Om du har full hälsa nu, då uppropar jag fusk. Varje sa han full hälsa. Okej, då tar vi spelser innan vi ändå gör det nu. Ja, vad skönt då. Skulle dodgea den där för att det blir pressure. Men... Staggered! Och vad har vi lärt oss nu när vi är ute i världen, om man säger så här, och forskar? Det är att det verkar inte finnas supermånga slumpmässiga kister liggandes, utan de verkar vara lokaliserade vid sådana områden, om man säger så, där man ska till exempel hitta två eller tre kister. Däremot så hittade vi ju en slumpmässig materia som låg i en krater där då. Och det är ju rätt mycket intressant att när man ändå är ute och letar, att ändå vara lite smånoggrann och så här, och inte bara tro på att det finns. Åh, där hade vi ju en mogel igen där. Ja, här springer han. Han är full av glädje. Han får hjälp. Okej. Okay. Följ efter dig. Kanske inte riktigt. Vi ska plocka lite loot på vägen först. Du är ju bara en... Där är du. Ja, vi kommer. Plocka lite loot, sa jag. Vart har du ditt busstopp då? Hämtar du mig typ... Ja, där. Nu hittar vi den. Världens längsta långt ifrån sträck att springa typ. Ska kolla vad vi vill låst... Ja, jag vet vart du är någonstans. Craft-grejer här sen också. Ska jag inte missa Stick War?
Får vi kolla här? Nu måste jag kolla det nu då, när vi ändå... Var lite snabbt sådär. Stick War. Det är ungefär det jag sökte på, det var ungefär det jag tänkte med. Det här är också ett 100 timmars spel, blir så trött. Det beror på hur du väljer att spela. Kör bara står du, tror jag säkert att det här är ett 40 timmars spel va? Men eftersom jag älskar ju verkligen Final Fantasy 7 så väljer jag att spela och göra det mesta i spelet på hela vägen här. Så att vi kommer nog säkert ta det dubbla då. Så jag har ju räknat med att jag kommer spela det här spelet genom hela mars i alla fall. Och så får vi se när vi börjar närma oss. Ju längre storymässigt vi kommer, hur länge orkar jag skriva? Skrev du något? Vissa ej skrev du. Stick Wars. Vad skrev du mer då? Har du skrivit någonting annat så ser inte jag det i någon chatt. Jag försökte spela Assassin's Creed Valhalla, men du gav upp. Ja, det kan jag däremot förstå att du gav upp. Jag har ju varvat ett antal Assassin's Creed-spel, men det har ju blivit själva gameplayet är lite boring om man säger så, tycker jag. Ska vi rida upp runt sådär, jag vill. Beep! Ja, där kommer jag. Så att liksom, just i det här spelet så spelar det definitivt roll vilken approach du har. Som i de flesta spel som är lite mer öppnade i karaktär. Liksom, att hur mycket väljer du att göra utav det som finns runt omkring att erbjuda? Bara Horizon Forbidden West till exempel, där gjorde inte jag mycket sidequests. Jag spelade bara main story. Det var väl därför jag hade kanske lite... halvbesvärligt om man säger så på bossen om man säger så. Take the lead. Follow my lead. Alltså vi ska maxa upp Reds vapen. Det var därför jag valde att ta honom där. Åh, här har vi ju ett chocobo-området ser jag. Men då när vi vet om det, då avvaktar vi med att springa här. Nej, det enda spel egentligen på stream som jag har spelat riktigt länge. Red Dead Redemption 2 var ett riktigt långt spel. Elden Ring var ett riktigt långt spel. Det är väl typ de längsta spelserierna jag har gjort, om jag säger så. Kolla här, till stopp. Disco Elysium var ju hyfsat långt ändå. Både på gott och ont om man säger så. Det kanske inte var det ultimata streamingspelet så, men det var väldigt mycket roligt som kom ur den där kan man ju säga. Hunting Ground?
do it. Don't overdo it. It's over. Whatever. I have to see. Do your worst. Vad fan? Jävlar, hoppa runt då, den här. Kappa Meyer. I want to fuck with you. The men of her. Och sen tänker jag också på, vad heter det? I baren där, hyfsat tidigt. När bartenden krävde pengar av mig. Och jag skete det. Så valde jag då att jag skulle flippa av honom. Det vill säga jag skulle peka finger åt honom. Fuck you fingret, om man säger så. Och då gjorde jag det, men då flög jag in i någon jävla tant i rullstol. Men... Hunting Grounds. Vad finns det här? Det verkar inte finnas någonting här. Ja. Vad har vi? Där har vi tornet då. Take the lead. In need of my aid. Well struck. Watch this. It's over. God damn it! No time to celebrate. Vad svårt att slåss med The Men of Earth. Det var ju med mycket med olika ideologier. Stämningen var faktiskt underbar. Det spelet är... Vi spelade ut i januari förra året. Disco Elysium. Alltså, jag är ju... Jag bär med mig det spelet fortfarande. Jag tänker på det rätt ofta. Det är definitivt ett spel som jag kommer spela om igen. Och nu körde... Jag körde ju en jävla... fyll och snut, eller hur? Eller något sånt där. Där funderar jag på om jag nästa gång jag spelar det här spelet att jag ska spela då en... Typ en brawler eller något sånt där. Typ en superstark typ snut och superseriös snut. Och sen skulle jag vilja spela igen och bara typ välja typ lägga allting i ett. Kanske läsa på mig lite vad som... vad vissa saker gör i spelet som man liksom på något sätt kan nå vissa andra, säkert dialoger och... kanske även event som inte jag stötte på liksom. Men det här spelet kommer, men just det här spelet kommer vi ta manjana med. Om jag säger så här, det här är ett spel som jag känner får ta tid, om jag säger så. Så länge jag gillar, känner att jag vill ta, att det ska ta tid, om jag säger så. För det är liksom, när vi kommer till Gold Saucer, då byter ju spelet lite karaktär en stund, hoppas jag fortfarande. Det gör ju det i originalet. När man bara typ springer omkring och gör massa side missions liksom. Alltså, inte side missions, utan så här små quests liksom. Enter the mogstol! Rounding up all the mooglets for me? Igen! Har jag de svårare någon gång eller?
Men hallå! Ja, det där var ju bara tråkigt. Moki tar vi nu. Fokusera på Moki. Kan vi inte... Åh, L2! Yes! Så man gör. Lite lättare när man kan hålla i dem. Så. Aj, aj. Det här var lite för basic. Nej, men I want to fuck you. Det är väl bland det första man säger det. Jag valde liksom bara att ta det till exempel att min approach var att jag skulle vara en knarkande fyllesnut i Disco Elysium. Och jag plockade bara upp en sko till exempel. Och sprang omkring med en sko ganska länge. Nu kör vi. Så. Så råkade jag plocka upp den andra skon. Till exempel, vi gick ju sprang kring med plastpåse och plockade typ upp all pant vi hittade. Vi gjorde så mycket skumma grejer. Det är synd bara att hela den där spelstudion inte existerar längre liksom. Eller de finns ju kvar så, men alla kreativa personer och det som designade och skrev manus och allt sånt där, de är ju borta. Och vad jag förstått det som så pågår väl någon rättstvist vem som äger rättigheterna till... ...spelet. Jag har 33 moguls, höll jag på att säga. Muggle medals. IFA skill point, RF skill point, red skill points... Precious Defense Focus Material Earring. Incorporate an orb of Precious Defense Focus Material in the design, allowing the wearer to avail themselves of its magic. Nu har jag 15 kvar. Thanks so much. Kaboom! Vad är du för något då? Är det minispelet igen eller? Jag behöver inte spela för att få mer Mogul Medals för stunden. Det känns ju tydligt att vi arbetar oss neråt dit, tar tornet och sen får vi se vart det blir då. Varför kommer ugglan nu för då? Vart är ugglan då? Där är ugglan. Ska vi löta att jag ska uppåt här eller? Men då gör jag väl det då. Jag följer dig. Jag är så duktig. Man kunde hoppa av direkt på från Chocobon till väggen. Det var rätt schysst. Det är män och vö.
Nej, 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 nej. Jag såg... Ja, man kunde springa med säkert med Chocobo upp där. Och... ja, ja. Vad då? Och sen bara hittade vi en polisbil i vattnet. Och så visade det sig att man själv hade 3 dagar innan kört ner den i vattnet där. Alltså det var så mycket sköna grejer i det här spelet liksom. Disco Elysium, det är alltså en upplevelse. Jag pratar väldigt varmt om det spelet för det gjorde verkligen avtryck på mig. New region intel is now available. Om vi springer upp och kollar, ja, vi gör väl det då. Då kommer vi till vattnet här nu va? Som vi såg typ förut va? Vi gör så här. Jag ska på muggen en snabbis. Strax tillbaka.